Ja, hej allihopa. Välkomna till Claes-Göran Olofssons julkalender del 9 av 24. Det betyder som sagt att det är den 9 december. Vi har kommit nästan halvvägs nu då på det här att vi väntar på julafton, eller på att säga allihopa. Och jag tänkte prata lite om varför vi firar jul och så vidare. Vad barnen tror, det är ju det här med tomten och så vidare. Men vad vuxna tror, det är ju så att säga, det kan ju vara lite olika. Men det man egentligen firar, det är ju då Jesu födelse, kan man säga. Sen finns det ju så att säga olika människor som firar liksom för barnens skull, och de firar liksom bara för att de firar jul för att de tycker kanske bara att det är roligt att få julklappar och att äta god mat och så vidare. Men det finns ju någonting viktigt också med julafton, att Jesu Kristi födelse, så att säga. Det är alltså viktigt att tänka på det, och det är ju liksom huvudorsaken till varför vi firar jul. Jag tänkte visa här nu, ska vi se, ursäkta mig, jag är ganska nyvaken så att säga. Men så är det när man gör julkalendrar, att det blir lite konstigt ibland. Men jag kan visa här vad som finns i dagens lucka. Det är då en bibel. En bibel är i dagens lucka. Det är, vad ska man säga, den vanliga bibeln. Den här bibeln, den har jag haft jättelänge. Den har jag haft när jag var liten, så läste jag mycket bibeln. Eller inte läste mycket bibeln, men det här är typ nog, det här kan vara den första bibeln som jag har liksom haft sedan jag var jätteliten. Ni märker att jag är ganska trött, men jag tror att budskapet går fram i alla fall, vad jag vill säga och så vidare. Så i dagens lucka har vi bibeln då. Och Bibeln är en väldigt bra bok, en underbar bok, Bibeln finns i olika format. Det finns ju hur mycket berättelser som möjligt om, så att säga, det finns ju mycket filmer som baserar sig på händelser i Bibeln, och det finns ju olika former av biblar. Det finns en seriebibel. Och sen finns det ju så att säga att man kan lyssna på Bibeln också, tror jag. I ljudformat, jag tror att det finns. Jag tror att jag har sett det någonstans. Som ljudbok. Jag tror det. Jag är inte 100 på det, men det borde finnas en i alla fall. Eftersom det finns så många biblar och så vidare. Och det är bra för att det ska liksom fånga upp intresset, så att säga, hos de som lyssnar på Bibeln. Sen kan de därefter läsa Bibeln om de tycker att det är någonting bra som de hör och så vidare. För de som inte, så att säga, är så hemma i Bibeln, så kan man ju vad ska man säga, kolla på olika broschyrer, så att säga, om små berättelser i Bibeln som är väldigt lätt illustrerade med bilder och så vidare. Och det är ju främst för barn då, men jag tror också att vuxna kan ha nytta av det här, som inte är så vana att läsa och så vidare. För det kan vara så att det finns många där ute som inte är så läsvana. Det finns ju så mycket filmer, och det finns ju så mycket ljudböcker idag, och då har det blivit så att det är många som inte kan läsa, och på så vis som man kanske borde göra, för att man inte är så van att läsa. När man läser så
är det ju liksom, så är det ju, vad ska man säga, en linje man måste liksom följa hela tiden, och om man inte är så van vid att läsa så kanske man kan tappa den linjen, eller man ska säga. Nu ska inte jag babbla så mycket, utan jag får tacka för mig, och så ses vi imorgon, hoppas jag. Hej då allihopa.